Härligt. Tack så mycket. Jättespännande. Vi kan slänga. Vi tar en lite mindre panel nu med Björn, Johan och Emma. Jag tycker det vore jättekul att höra Johan eller Emma starta med det unika tillfället här för er och mata in i den här processen. Är det rätt saker vi tittar på eller som vi kan titta på Södertörn? Ja, det tror jag. Jag kommer från en kommun, Lysekil i norra Bohuslän, som hade ett projekt tillsammans med de andra kommunerna, Tanum, Strömstad och Sotenäs uppe i norra Bohuslän, där vi gjorde en blå ÖP, alltså en blå översiktsplan på kommunal nivå tillsammans med länsstyrelserna. Så att vi var väl lite ett pilotprojekt och jag tror att lärdomarna därifrån var väl att dels det finns väldigt många detaljer om man vill, och man måste också bestämma vilken nivå ska de här detaljerna, vem ska de ligga under, för att om alla ska vara plutta på alla nivåer så blir det väldigt svårt. Men jag vet ju att Havs- och vattenmyndigheten har ju kommit ganska långt ändå i planeringarna. Jag hade förmånen att få en presentation här för någon månad sedan. Och det här kommer ju vara ett så otroligt viktigt verktyg. För blå growth, blå tillväxt. Östersjön idag, som vi har hört, är jätteförorenat. Ett av världens mest förorenade hav. Vi har överfiske fast vi har en fiskeplan. Vi har kemikalier i vattnet. Vi har läkemedel som vi inte ens vet hur vi ska rena. Och sen ska vi öka allt det här. Jag vet för 7-8 år sedan när jag höll på med lite fartygsgrejer och sånt där. Så for det igenom ett fartyg var fjärde minut genom Öresund. Och om vi ska, sen dess har det ju ökat. Och det kommer att fortsätta öka, det är det vi vill ha. Och då måste en sån här planering till för att det ska bli hållbart. För vi kan inte, om vi ska ha en tillväxt, göra det utanför de ekologiska ramarna. Och det här kommer, jag avundas inte de som ska göra det, men jag kommer bli väldigt glad när vi har ett resultat. Så kan jag väl säga. Jag tycker det känns som det här projektet ligger väldigt rätt i tiden med tanke på vad mycket som nu händer på området. Med EU-direktiv och med att vi har fattat en del beslut i Sveriges riksdag om nya regler för havsplanering och det arbete som Havs- och vattenmyndigheten nu gör. Och det är jättespännande att titta dels på detta med de överlappande utmaningar vi har i Sverige. Vad gör kommunen, vad gör länsstyrelsen, vad gör Havs- och vattenmyndigheten, vad måste vi samarbeta internationellt? Sen så tycker jag väl att det är extra intressant detta med att titta på olika länder, hur olika länder gör, för att vi har säkert förhoppningsvis mycket i Sverige att lära av våra vänner runt Östersjön, och att ni kan bidra till att försöka sprida goda exempel och lärdomar mellan Östersjöländerna helt enkelt. Så det är väl mina förhoppningar och spontana reflektioner kring presentationen här. Kort, Emma, där innan. Ja, vad jag också önskar det är ju att man ser till att man tar med, att man kollar på vad, så att den håller i framtiden. Nu tittar vi på fartyg, nu ballastvatten, främmande arter, diesel, allt sånt där. Men ljud till exempel som man håller på med nu. Vi kan inte ha en planering som vi sen måste revidera. Man måste ta höjd och kanske också ha en liten försiktighetsprincip för att få med saker som vad är på gång och vad kan komma att hända. Ja, vad vill du ha innan, Björn? Ja, jag tänkte bara säga några saker här. När man tänker på fysisk planering så tänker man ju på en tvådimensionell verksamhet. Men det är ju egentligen både tre- och fyrdimensionellt det är frågan om här. För det är inte bara havsytan vi ska planera, utan det är ju även hela vattenkolumnen och dessutom havsbottnen som ska ingå i den här planeringen. Vi tycker själva att det är väldigt spännande. Jag dristar mig till att påstå att detta är ett av det mest spännande områdena inom fysisk planering som vi har i Sverige de närmaste åren. Ja, det är väl möjligtvis i klass med flyttningen av Kiruna stad eller någonting sånt då. Men i övrigt så är det nog väldigt intressant att, så att säga, få gå igenom hela den här processen. Och som Emma säger, vi är rätt så väl förberedda. Vi har kommit i avvaktan på lagstiftning, så har vi successivt fått ett antal regeringsuppdrag. Vi har bett om det för att kunna ha kraft i arbetet. Det finns mycket material på vår hemsida, bland annat en väldigt omfattande nulägesbeskrivning. Det är visserligen en väldigt tjock rapport, men jag tycker att den är väldigt pedagogiskt upplagd och väldigt läsvärd, där man ser, jag har gått igenom så att säga, samhällssektor för samhällssektor och beskriver både hur havet nyttjas och framtida tankar på hur det kan nyttjas och så. Och nu är vi inne i en process, vi har faktiskt under en tid varit inne i ett arbete där vi
skrivit fram ett förslag till en ska jag säga en inriktningsskrivelse för den kommande planeringen. Tyvärr så har den legat i vänt ända sedan i november förra året eftersom vi inte har fått förordningen på plats än. Men nu kommer det beslutet då, den 17 juni. Så nu kommer vi gå ut på ett stort samråd i flera månader bara när det gäller inriktningen och där vi då beskriver fokusområden och problemområden och inriktningar både i tid och rum och hur hela det här arbetet ska gå vidare. Tanken är ju sen att vi ska skissa på efter en längre planeringsprocess där vi tar hjälp framförallt av kustlänsstyrelserna. Men där vi också ska ha dialog med både samhällssektorer och sektorsmyndigheter och kommuner. Så är tanken att vi ska lämna ett helt färdigt planförslag eller tre helt färdiga planförslag till regeringen. Och de ska vara så väl samrådda så att man det ska kunna beslutas liksom på de grunderna. Så det är ju ganska tufft. Nej. Ja, men utmaningar, det är det man har myndigheter till då. Vi har tidigare sagt att vi siktar på 2017. Vi tror att det är bättre att vi kommer, att vi gör så att säga en första plan relativt tidigt. Sen kan man så att säga gå in i nya planskeden framöver. Nu tror jag väl inte själv att det är så realistiskt med 2017 längre med tanke på tidsuträkten här, utan det är kanske snarare 2018. Vi får titta direkt efter semestrarna här, hur hela tidplanen för det hela ser ut. Men det är väldigt spännande och väldigt viktigt tror jag. Och det här är ju inte liksom den enda vägen för att lösa Östersjöns problem, men jag tror ändå att det kan vara en viktig pusselbit då. Och det som låter positivt tycker jag, det känns som du i dagsläget har, eller ni har de förutsättningarna för att sätta igång och jobba. Sen är det inte enkelt precis, som jag var inne på, men det känns som ni har. Nej, vi är så beredda så att den här remissen hade gått ut i november om vi hade haft lagstiftning på plats. Men nu. Det är lite sent men ändå nu då? Ja, just det. Mm. Så startknappen kommer alldeles strax då. Mm. Kul. Vilket behov har ni av vetenskapligt stöd? Vi kan köra Emma nu då för att komma vidare. Eller ligger ni i vänteläge nu på att Björn och kompani ska göra sitt jobb? Det är klart att när vi har närbeställt kan man inte säga, men när det kommer en planering så är det ju väldigt dumt att göra saker innan planeringen är på plats. Och därför så vill man ju ha den här så fort som möjligt. Men om man ska ge in på det här forskningsprojektet och också till Björn, så är jag väldigt intresserad av skalan. Vilken nivå, hur långt den kan man zooma ner? Och vart ska man på kommunens hemsida kunna zooma ner till en meter? Ska man på den nationella ha 2x2 kilometer? Eller vart ska man lägga ribban? Och det beror ju helt och hållet på, tittar man på fiskbestånden så behöver man ju ha kanske de lite större grejerna. Om man tittar på de stora pelagiska, sill och torsk och så vidare och hur de påverkas. Men går du till kusten och börjar prata om stensnultror och andra saker som är väldigt stationära och faktiskt bor en gång i en meter. De ska ju också vara med i det här. När vi pratar båtbottenfärger och sådär. Hur löser man det och vart ligger det? Och det tror jag att en sån här forskningsprojekt kan vara med och ta fram och också visa svårigheterna i vissa av de här besluten. Just det. Mika, vill du kommentera det snabbt eller om du får på mig? Nej, du tar in. Det är ju mycket som går runt i huvudet på en forskare så här, och ibland är det mindre fokuserat än annan. Men jag tänkte just på en sak som du sa tidigare, Emma, att det här med tiden är ju något som vi har funderat en del på. Liksom det, ibland så får man ju när man pratar om en plan så tänker man liksom ganska tvådimensionellt över att det liksom, man gör en plan här och nu. Liksom, och sen, men det här är ju någonting som är långsiktigt och kanske om man ser på hur frågorna ser ut så kommer de ju förändras efter tid också. Och där är ju just den här processen som Mikael nämnde, det här med liksom anpassbarheten och hur det finns med liksom i den här processen. För annars finns det ju en risk utifrån det vi har lärt oss i tidigare projekt att det här kanske blir statiskt. Att det, ja. Så att det är en sån fundering. Ja, jag skulle tänka att Johan skulle få chansen också. Ja. Sen får du Björn. Jag funderar lite på det som Emma sa om att den här planen måste bli så långsiktig så att vi tar höjd för kommande utmaningar. Ja, men samtidigt så är det ju en det är tokigt tror jag om vi liksom gör ett allt för rigid planeringsverktyg idag och liksom inte ett höjd för att man faktiskt också måste vara flexibel i detta, för att vi får ju mer och mer kunskap och då är det klart att vi måste kunna revidera planer och utveckla planeringen
detta är ju en jätteutmaning som jag tänker också likna lite de utmaningar vi brottas med inom klimatpolitiken och som vi brottas med som jobbar i miljömålsberedningen och som nu har ett uppdrag att ta fram ett klimatpolitiskt ramverk. Även där så har vi liksom det dubbla utmaningen att leverera långsiktighet men samtidigt tillräckligt mycket flexibilitet för att kunna anpassa oss när det kommer ny teknik som gör att det där målet som vi idag tycker är jätteambitiöst inte alls är särskilt ambitiöst 2030. Så att det är ju en liten utmaning som forskningsvärlden gärna får hjälpa till att fundera på liksom den balansgången mellan långsiktighet, tydlighet kontra behovet av flexibilitet. Ja, jättebra. Björn? Jag kan verkligen hålla med om det som Johan säger här. Och det har faktiskt varit en ganska stor utmaning i det pågående arbetet att få alla aktörer att tänka långt framåt. Alltså det är ganska lätt för myndigheter och företrädare för samhällssektorer att beskriva hur nuläget är och bara de närmaste åren. Man vet var vindkraftparkerna står, man vet var de liggande ansökningarna finns och sen tar det stopp liksom. Vad är visionerna om? Hur ser energianvändningen ut om 15 år, 20 år, 25 år ute i havsbassänger och så? Och att få det tänket och få de inspelen till planeringen. För får vi inte de inspelen i planeringen vad gäller olika samhällssektorers behov av yta och användning så är det ju svårt att planera också. Så det kommer vi få jobba ganska mycket med nu framöver tror jag. Vi har ju beställt en hel del vetenskapligt underlag i arbetet liksom fram till nu inom olika områden. Nu är ingen tvekan om det. Men det här är ju liksom en ny dimension att, så att säga, forska på processen och det är ju väldigt värdefullt att få det under vägen fram här. När det gäller detaljer i planeringen så är det ingen tvekan om att vi måste vara på en ganska övergripande nivå. Det vi pratar om en nationell planering. Det är ju dessutom så att vi överlappar den kommunala planeringen. De svenska kommunerna, det är ju 80 kustkommuner. De svenska kommunerna har ju planeringsmonopol både för mark och vatten inklusive kust och hav ända ut till 12 nautiska mil utanför baslinjen. Det är liksom så långt ut man kommer i skärgården och sen är det 2 landmil till ut i havet. Så långt går det kommunala mandatet då egentligen. Den statliga havsplaneringen den startar redan en nautisk mil utanför samma baslinje. Ett överlapp på 11 nautiska mil alltså. Och sen fortsätter den i hela den ekonomiska zonen. Så vi kommer behöva ha samspel med den kommunala nivån. Och jag är rätt så säker på att när det här arbetet rullar igång lite mer så kommer det ju att aktivera den kommunala fysiska planeringen på ett nytt sätt. Men det är ju många kommuner där man liksom inte ens har tänkt på att kommunens yta även finns där ute långt ute i havet. Så är det ju verkligen. Men vi har faktiskt färdigritade kommungränser. Det finns ju ända ut till territorialvattengränsen. Det är mest bara i Västra Götaland man ritar sådana kartor. Men så gäller faktiskt i resten av landet också. Imponerande. Det kan nog bli en bra trigger där. Hur långt räcker det marina? Sista frågan nu. Kort svar, 30 sekunder. Hur långt räcker marin planering för att livrädda Östersjön? Hur långt tar det oss? Björn verkar inte vilja börja, så skicka bort Micke. 13% säger jag. Okej. Ingen kommentar på det. Det är ganska exakt siffra. Det är ju svårt att säga när man inte har sett ett resultat. Men jag har ju väldigt stora förhoppningar på det här. Och jag tror att det måste till för att vi ska kunna samsas. Framförallt här i Östersjön där det är så trångt och vi har alla de här problemen. Men jag vet förra året så var du med och skulle i någon ritövning och då var det 3 intressen tror jag och så hade man Gotland i mitten och så ritade man här vill jag bygga det här var det någon som sa och sen så kom Naturskyddsföreningen här vill vi ha skyddat och så här och bara de 3 intressena gick ju inte att få ihop. Nu var ju det lite tillspetsat förstått men det var ju ett sätt att visa hur svårt det här med planering är och ska man nu ha alla aktörer med kommer bli lite skohorn och sånt där. Men görs det inte nu så... Lättare. Nej, det blir inte lättare. Så att jag har stora, stora förhoppningar på detta. Ja, det är ju en rejäl fråga du ställer. Men alltså, det var väl lite som Mikael Karlsson i sin första presentation var inne på. Det handlar ju också om sen vad man gör med planeringen då. Implementeringen. Så att det är ju jätteviktigt arbete som Björn gör. Men sen är det ju också då viktigt alla stakeholders liksom i planen. Om man följer planen. Om man levererar utifrån den. Så att
Det är ju det är en tudelad fråga egentligen. Det är ju både först bra, en bra plan och sen ett gott genomförande. Mm. Ja, en sista kommentar här. Det var till forskarna här också medskick. När du sa stakeholders kom man på att tänka på. Man har ju väldigt mycket olika ekonomiska resurser. Vi hörde här Ellen och var med i Helcom. Att man har delat upp det för att kunna få det. Alla olika aktörer har olika förutsättningar. Och hur det här tas med och hur den processen tas fram tror jag också är väldigt viktigt för vad som blir på slutet. Och där det kanske behövs några extra ögon. Jättebra. Tack. En applåd till panelen.